Inför utprovning av bakomörat hörapparater med individuellt anpassad öroninsats eller allt-i-örat hörapparater behöver man utföra avtryckstagning, det vill säga göra en avgjutning av hur brukarens hörselgång och ytteröra ser ut. Instrument som behövs vid avtryckstagningen är otoskop, tratt i lämplig storlek, pads i lämplig storlek. Man väljer pads efter storlek på hörselgången. Det finns till exempel pads som har 12 eller 15 mm diameter. Det finns oventilerade och ventilerade pads. Den ventilerade sorten kan vara bra att använda om man vet att trumhinnan är skör eller om patienten har haft obehag av avtryckstagning tidigare. Lysstav som används för att placera padsen i hörselgången. Avtrycksspruta eller avtryckspistol, spatel, blandningsplatta, avtrycksmassa. Det finns olika typer av massor med olika hårdhetsgrad. Blandningsmått, handsprit, ytdesinfektionssprit, skyddshandskar, pip till avtryckspistolen och skyddsplast om avtrycksmassan är lättflytande. Jag ska nu ta avtryck av dina öron för att vi ska kunna tillverka öroninsatser till dina hörapparater. Jag kommer att börja med att titta i öronen. Därefter, med hjälp av en lysstav, stoppar jag in en liten skumgummibit, en liten bit in i hörselgången. När skumgummibiten är på plats kommer jag att fylla ut örat med en massa. Då kan det kännas lite svalt. Massan ska sedan stelna i ett par minuter. Då kommer du inte att höra någonting. När massan har stelnat plockar jag ut avtrycket ur ditt öra. Det är bra om du kan sitta så stilla som möjligt med huvudet. Jag behöver göra avtryck av båda dina öron eftersom du ska ha två hörapparater. Går det bra att jag gör båda avtrycken samtidigt? Innan man börjar sätter man på sig skyddshandskar. När du otoskoperar ska du kontrollera så att hörselgången är helt fri från vax så att avtrycket kan bli bra. Det är också viktigt att hörselgången är vaxfri för att minska risken för att vax förs längre in i hörselgången vid avtryckstagningen. När man har otoskoperat och bedömt hörselgångens storlek och att hörselgången och trumhinnan är intakta placeras en pads i hörselgången med hjälp av en lysstav. Håll lillfingret mot patienten för bättre stöd. Var noga med att otoskopera efter placeringen av padsen för att kontrollera att padsen har rätt storlek och att det är tätt mellan pads och hörselgångshud. Padsen bör sitta så att avtrycket kan göras fram till andra krökens början. Utdragstrådarna från padsen placeras bakom ytterörat. Används avtrycksspruta ska den färgade massan blandas samman med den vita massan på blandningsplattan med hjälp av spateln. Ta en tesked av den vita avtrycksmassan och en tesked av den färgade avtrycksmassan. Blanda ihop de olika massorna på blandningsplattan med hjälp av spateln. När den vita färgen inte längre är synlig placeras massan i avtryckssprutan.
Håll i utdragstrådarna. Placera sprutmynningen i hörselgången och när massan i hörselgången visar sig, backa sprutan sakta utåt och följ upp hela ytterörat. Spruta sakta och med ett jämnt tryck in massan i hörselgången och vidare i ytterörat. Låt massan härda cirka 3 minuter. Används istället avtryckspistolen så laddar du denna med en patron där blandning av massorna sker automatiskt i en engångsspruta. Arbeta lugnt och säkert. Den gula massan är kladdigare och då är det viktigt att man lägger på en tunn plast över massan och stryker jämnt med ett finger för att lättare få tag i avtrycket när det är stelnat. När massan har fått härda i cirka 3 minuter känner du på avtrycket så det är helt stelt. Lyft i kanterna runt hela avtrycket så att luft kommer in i hörselgången. Vrid försiktigt ut avtrycket med en vridande handrörelse. Om hörselgången är mycket krokig eller det är ett opererat öra så kan det vara bättre att massan inte stelnat helt utan fortfarande är lite elastisk. Att personen hostar är ganska vanligt. Det beror på retning av vagusnerven som går nära hörselgången. Studera avtrycket. Har du fått med en tillräckligt lång hörselgångsdel? Är hörselgång och ytteröra väl utfyllda? Du ska kunna se mönster i avtrycket efter brukarens hud. Efter avtryckstagning är det viktigt att otoskopera för att se så att man fått ut all avtrycksmassa och för att kontrollera så att inga skador uppkommit i hörselgång eller på trumhinna. När avtryckstagningen är färdig är det viktigt att rengöra alla instrument med desinfektionsmedel för att förhindra infektion. Lika viktigt är det förstås att använda handdesinfektionsmedel på sina egna händer. Repetera tekniken om du är osäker.